närmare 2-3 tiden, då brukar vi börja ge upp. Inte jag. Någon börjar hata någon. Ja, men det är... Sådär. På väg till Tyresö centrum idag. Och vi ska filma ett flertal filmer för deras Instagram och Facebook. Och en tanke som slog mig är att när vi har våra idéer så är det oftast liksom en liten hint om vad vi vill göra. Men det är inte konkret mer än att det är en idé. Vilket innebär att på plats så måste man liksom vara uberkreativ och försöka liksom få till vad det än var man trodde på liksom, eller vad man än ville göra. Vilket ställer mig till idén att det här måste bli bättre. Jag skulle nog hellre vilja göra så att, vilket jag gjorde när jag filmade Taj Mahal, var att vi hade redan en massa videos klara. Alltså vi handplockade de bästa videos som vi tyckte om från sociala medier, TikTok, Instagram och så vidare och så vidare. Och så utgick vi filmerna ut efter hur de var. Vilket gjorde att det var så mycket enklare att få allting gjort, tycker jag. Sen kan det falla på andra orsaker. Det kan ju vara allt från att personerna är blyga framför kameran eller saker och ting är liksom svåra att agera. Alltså, liksom, som vissa kräver ju mycket skådespeleri. Liksom. Man måste vara en väldigt speciell person för att kunna liksom, få den här känslan som kanske filmen hade. Hur som helst, vi är på väg dit så vi ska se hur det går. Sur och deg. Du gjorde förut. Jo. Tja. Hur mår du? Är det bra? Bra. Själv. Sedan maj sommar han hade varit och seglat hela tiden. Ja, han sa det. Jag brukar inte ta, eller jag är liksom främmande för de här båtresor. Men jag kan förstå att liksom, komma ut där och bara känna så här stillheten och bara så här. Jag får panik. Jag vet inte. Jag har varit på segelbåt 2 gånger. Varje gång får jag bara dödstankar. Vad välter den här? Då är jag död. Kan jag simma dit bort eller inte liksom? Ja. Jag brukar faktiskt simma ut när i Kroatien. Ja, men du är ju Ironman. Du kan ju simma 10 kilometer. Nej, det är för mycket. 4 kilometer i alla fall. Men jag kan ändå tänka så här. Bara, shit, tänk om mina vader bara dras ihop. Och, vad gör jag då? Jag kommer dö. Man dör ganska tyst. Jag vet inte om det var du som sa det en gång. Man dör väldigt tyst. Ja, man, alltså, det är ja, men lite som i filmer där man börjar skrika och det är action. Ja, nej. Alltså, det är så om du blir knivhuggen. Kanske det. Du folk gör så här, i filmer. Ja, men egentligen om du blir knivhuggen så blir det så här. Luften går ur dig. Ja. Vad ska vi göra idag? Idag ska vi göra så mer rutiner för Tyresö centrum. Och första stoppet vi ska göra är akademibokhandeln. Har vi någon konkret idé? Nej. Tillbaka från semestern? Ja. Skönt. Ja, dag 1 är ju lite tufft alltså. Ja, nu är det dag 2. Dag 2, ja okej. Okay. Ja. Men vi kan köra, så har du ju här också. Det här finns ju också. Det finns ju hur mycket som helst sådana små snipsigrams liksom. Ja, ni brukar ha en hel del. Vad heter du då? Vilken klass ska du börja? Jag vet inte vilken klass jag ska börja. Jag kan bara snacka om min gamla skola för jag har inte börjat här. Men vilken årskull ska... Wow, ja, det var lite svettigt. Men det var väldigt spontant. Alltså det kan ju bli riktigt bra alltså. Jag tänker vi ska bara... även fråga den andra lilla tjejen som dotter bara... till någon här. För då kan vi mixa mellan dem och hitta de bästa. Ja, men precis. Vi kör en till. Annars tänkte jag så här, hon säger ju mycket så här om sina kompisar. Mm. Och så får man kanske fota de prylarna så att det blir väldigt tydligt. Ja, jag tror det också. I alla fall kör någon b-roll eller någonting. Mm. Så får med dem. Vi bara kanske ta det innan vi glömmer dem. Ja. Yeah. Så hela idén är att filma skolstart. Och då har vi ju tänkt att det är bättre med barn som kan tipsa om saker som de skulle vilja ha. Så det blir mer ärligt. Så nu, första har varit lite stökigt. Men nu ger vi en chans till en ny tjej här. Hennes mamma är också där så jag kommer försöka övertyga och se om de vill ställa upp. Så om de vill så kör vi liksom. För jag tycker de har väldigt mycket färger. Du kan plocka upp dem och säga, den här tycker jag om för att... Tycker jag om för att den har mycket färg och det är så här, pennor under... Och make-up så du får prova nya produkter.
och känna hur det funkar bäst för dig. Du vill inte prata framför kameran? Nej. För en liten kamera som den här då? Men jag hatar det. Nej, men du står här. Nej, jag hatar min röst i videos. Det är det. Alltså det är svårt att vänja sig. Men vi hör ju direkt liksom, om det låter bra eller dåligt. Liksom. Och det låter ju inte dåligt. Men jag förstår. Jag sminkar hellre då. Ja, nej, men absolut. Så jag tänker att hon är voiceover då. Men ska vi göra så här, Therese? Vi kan göra två tagningar. Och vem, så jag kan göra en röst och en sminkning. Du kan göra en sminkning och en röst. Så ser vi vilken som blir bäst. Tävling. Jag ska vara tiden. Hon gick. Hon gick. Hej. Hej. Är det någon du känner? Sara, hej. Ja. Ja, vad bra. Vad känner alla varandra? Så vi tänkte, varför inte? Superstar. Så vi ska göra så här då. Vi ska göra en film här borta. Där du ska sitta här. Och jag tror vi har stylisten här. Hej. Jättebra. Så hon kan sitta här då. Då kan hon sitta här. Ja. Yes. Jag är inte jättebra. Ja, men det här är grejen. Vi gör ju reklam för. Jag brukar inte sminka folk. Nu gör jag bara det. Ja, men vi gör det som reklam för den här saken. Så antingen gör vi så att, nu får du vara med här bestämma. Antingen gör vi så att vi bara låtsas sminka. Eller skulle du kunna tänka dig ha, du får rätta mig nu. Jag kan inte lägga eyeliner. Nej, men jag tänker det här och jag, vad heter det här? Mascara. Lite rås. Det kan lägga lite grann. Jag kommer inte göra mycket. Men mascara? Alltså, mascara är nice. Ja, det kan jag. Ja, mascara. Fan heter det? Ögonbryn. Jag vet inte, ögonbryn. Det heter inte det man gör. Bryn och eyeliner och läppar är det jag är mest. Ja. Jag vet. Du är jättebra. Prova Treat by Kicks. Och då kör vi. Hej, jag heter Sara och idag ska jag prova Treat by Kicks. Så. Vi skulle bara behöva en thumbnail-bild. Bild. En thumbnail-bild. Det låter som att jag har gjort hela sminkningen. Och då blir det snyggt om vi har något thumbnail. För att hon har sminkat sig jättefint. Ja, jag tänkte också. Bra jobbat. Då har vi en ny parfym av Dolce & Gabbana. En ny parfym av Dolce & Gabbana. Hej, två. Foundation från Dior. Vi har, jag vet inte. Jag vet inte riktigt. Nu får du kämpa ganska hårt att locka till folk och ställa upp där. Har vi liksom några teknik där? Hotfullt. Nej, men man måste vara rätt energi, det är det. Det är du och jag har märkt båda två. Ibland när man, alla är med, ibland är ingen med. Det är för att gå in med fel energi. Ja. Och jag kände, just i början nu hade jag rätt energi. Men så pausade jag 10-15 sekunder. Ja, det fick mig att dippa. Ja. Och nu tänker jag för mycket på det. Ja. Fångar här också. Då ställer jag frågan då till dig, så kan det vara. Titta i min ikon. Vilken butik gillar du i Tyresö centrum och varför då? Jag gillar Life. Där kan jag hitta alla mina favoritkosttillskott och alltid supertrevlig personal. Ja, bra butik helt enkelt. En liten tes. Det här som jag berättade om, att om man gör en publiceringsschema där man har redan plockat ut alla färdiga filmerna. Alltså det finns viktiga filmer på de saker man ska göra. Mm. Typ som en TikTok-film som vi tyckte om, fast vi gör det för en ny butik här. Ja. Att man gör, testa den grejen liksom. Tror du att det skulle gå fortare? Eller? Prova på avancemanget i filmen såklart. Mm. Men det där att göra så, det gick likadant som att ha en förberedd idé i huvudet som man vet vad man ska göra. Ja. På storyboard. Det är ju bara förarbetet, kan antingen vara googla runt, TikToka runt för att hitta filmer. Mm. Eller så gör upp en storyboard. Ja. Så båda funkar ju. Ja, precis. Har man TikTok, då vet ju redan att det troligtvis är en garanti. Plus att mycket TikToks algoritm och Instagrams algoritm går på musik. Mm. Så det är med använder samma lås så kommer du direkt ut. Du har en större chans. Ja. Så egentligen ska man göra en film då och låta musiken inte finnas med så de kan välja det. Exakt, det är bättre. För musiken är större än liksom hashtags nu. Ja. Hashtags har till och med slutat funka på samma sätt. Mm. Jag har inte riktigt koll på hur mycket hashtags har tappat i mark. Jag måste kolla det mer. Jag frågade dig om du kunde gissa vilken film som fick bäst resultat i juli för Tyresö. Mm. Ja, men jag visste inte det, men... Det vanliga är film och naturområden runt Tyresö centrum. För vad vi har märkt att i Tyresö är folk väldigt vald.
De är väldigt liksom lojala på området. Vad heter det när man är patriotisk? Exakt. Så att det räcker att filma känd trademark som är Tyresö och folk like. Vilket är fint. Alltså, ja. Det är fint. De gillar sitt område. Så. Då är frågan, vad kan man göra mer av det? Eller är det mättat med det som redan finns? Jag tror inte det är mättat, utan det är så här att folk fortsätter att gilla det som de känner igen. Så att jag tror absolut inte det är mättat. Däremot kanske man inte ska göra samma klipp hela tiden. Så vi har ju när vi filmar jag får samma plats och egentligen istället för att gå ut och filma det 2-3 gånger kan vi bara återanvända material så vi är smidigare för oss. Mm. För då har vi tid att gå iväg någon annanstans och filma. Just det. Det finns ju många sådana här typ av kanaler som bara visar områden. Ja, ja, alltså, det är bra. Men det är som du brukar vara inne på. De har hittat sin nisch och så kör de stenhårt på det. Det är alltid lite klurigare när det kommer till gallerier, när det är så mycket butiker och olika former av stilar och... Ja, vända. Ja, vi skulle hit, men fortsätt. Ja, okay. I mean, det är så klurigt när man filmar för just en galleria. För det är så många olika typer av koncept och butiker och folk och... Det, så här, det ska bara funka för alla. Ja. Det är aldrig riktigt så det funkar med sociala medier, kan jag tycka. Men det är enklare att ta, liksom, ta Ben & Jerry's. Ja, precis. Då har du väldigt tydligt vad du ska göra, liksom, hela tonaliteten. Men det är egentligen inte så svårt. Tyresö centrum, Skärholmen, Mall of Scandinavia, alla de har ju sin tonalitet. Men nu måste vi prata med kunskap. Ja, okej. Då kör vi. Hej. Hej. Kvar. Självklart. Han har på sig en små. Men jag gör så här, jag tar av han tröja, för annars kommer det så. Alltså att du pallar alltså. Det är... jag har ju haft klädbutik. Det här med dockor, det var en mardröm. Ja, alltså. Ja men precis. Det är, alltså, men hur länge har du jobbat här på MQ? Här på MQ 10 månader sedan öppning. Så vi öppnade butiken. Så det här är ingenting. Ja. Det här är ingenting. Nej, men det står sig i bakgrunden för videon. Nej, men... En grej är ju att vid närmare 2-3 tiden då brukar vi börja ge upp. Inte jag. Någon börjar hata någon. Ja, men det är ju intressant. Bra, han är snäll. Han är snäll. Han försöker hålla det neutralt. Ja, diplomatiskt. Men aggressivt delade åsikter. Ja. Nu ska vi se om vi klarar av det här. Vi har 3 inlägg kvar. Jag tror det. Vi har, vänta, halva den här, Lekia, Elon, Token, vad är det, 3? Det är väl det här som jag håller på med nu. Ja, precis. Ja, men det är nog bara 3 stycken, så vi borde överleva utan någon. Ja, men det är lite färre idag vad vi brukar göra. Men också, vi gjorde ju en extra vad vi brukar göra. Ja, precis. Wow! Let's go! Innan eller efter hårt köttet? Då lagar vi den snabbt och smidigt. Mm. Och vad har ni för införsäljning? Snabbt, smidigt och kvickt. Ja. Jag tror att vi inte lyckas få sönder den ordentligt. Alltså sådär så att det ser sprucket ut. Det ser inte ut som det. Nej, nu är mer som du varit arg på någon. Ja, det ser lite weird ut. Ja, det ser lite weird ut. Kan det inte vara en rejäl spricka? Ge oss en rejäl smällare. Sen har vi ingen telefon med något som är så här helt smashat. Tja gubben, hur mår du? Hur bra? Typ någon form av hammare kanske. Ja, bra. Där. Nu ser det verkligen ut som att han har tappat. Det är klassisk. Mm. Inte som bagamossen. Det vanligaste är vardagen. Vi hittar den. Om vi visar baksidan på den där, vad tror du? Ja, absolut. Så här klassisk, gått sönder. Ja, ja, ja. Nej, men det är skitbra. Jävlar, det här är fan vad jag... Båda lever fortfarande. Mm. Ja, ja. Men det har gått bra idag. Ja, vi tog ju kaffe där. Kaffe. Det hjälpte. Men du var sa nej till kaffe först. Jag sa nej, för jag brukar inte dricka kaffe. Du har inte sagt tack för kaffet. Tack för kaffet. Varsågod.